Här i Almis monter står också Marianne Nåhem som vi har att tacka i Dalalyft för väldigt mycket när det gäller företagande i, var någonstans? I Grangärdebygden. Ja, vem är du? Berätta lite kort. Ja, jag heter Marianne Gottfridsdotter Nåhem och jag flyttade till Grangärde för 9 år sedan. Mm. Och är involverad i kvinnliga nätverk som jobbar med företagande. Jag är involverad i ganska mycket föreningsverksamhet i Grangärde. Och jag tycker att det är viktigt att våra företagare också ute på landsbygden får ta del av kompetensutvecklingen i Dalalyft. Vad har ni åstadkommit i Dalalyft? För jag vet, du har ju varit väldigt aktiv och är väldigt aktiv. Ja, vi har alltså haft ett flertal av era kurser har vi haft med på Dalalyft. Bland annat ekonomi, redovisning. Vi har haft marknadsföring och försäljning, vilket gav väldigt många nya idéer. Och vi är på gång också att ha ett antal av era nya utbud i Grangärde. Så att våra företag kan åka direkt från jobbet, vara med på kursen och komma hem i god tid. Vad har du fått för reflektioner från företagen hemikring där då? Om vi säger de som har varit på våra kurser, vad tycker de om Dalalyft? De tycker att det är jättebra, men de är förvånade över att det bara kostar 1000 kronor och alla får vara med på allting. Många säger att de tror det är för bra för att vara sant, men det är ju sant. Ja, och jag vet att det är sant. Ja. Mm. Sen jobbar du med någonting annat också, med mentorskap. Ja. Vad är det? Berätta lite. Ja, alltså jag har fått uppdraget i några år att jobba med Almis mentorprogram i Dalarna. Och det innebär då att när man har startat sitt företag så har man fått chans att få en mentor som följer en under ett år. Ja. Och det tar jag ju in då till olika nätverksträffar. Men, ja. Men också att vi i väldigt stor utsträckning faktiskt rekommenderar dem att söka till Dalalyft för att få lite mer konkret. En mentor följer ju en som ett bollplank under ett år, men man behöver kanske lite mer. Kostar det företaget någonting att ha en mentor? Hittills har det inte gjort det, men det nya programmet som kommer till under 2012, det kommer att kosta 1000 kronor för adepten. Men det är ju en billig peng för att få en mentor under ett helt år. Vad är de vanligaste, om jag kan ställa en sån fråga, de vanligaste frågorna en mentor får egentligen? Ja, det vet jag. Det var en lite svår fråga. Den vanligaste frågan vet jag inte riktigt vad jag ska säga att det är. Men väldigt många av adepterna har ju, en del har kommit en bit på väg, andra har inte kommit så långt. Mm. Så att frågorna varierar oerhört mycket. Ja. Är det flest företag som har hållit igång ett tag som söker mentorskap? Nej, tidigare, det programmet som pågår nu, det har varit då att man har fått ha sitt företag upp till 3 år. Det nya programmet som kommer nästa år, då är det ingen begränsning på hur länge man har fått ha sitt företag. Så det blir kanske en lite annan kategori som kommer in, som har varit igång länge, som kanske behöver en ny start, en ny puff. Eller kanske till och med ute och ska ut på exportmarknaden. Ja. Men det är även de som är nystartade. Och den här mentorn nu då som man träffar och har hjälp, som lite grann går och håller handen ett tag, kan man säga så? Ja, det bollplank. Är ens bollplank och ens samtalspartner kan man säga. Vad är det för människor då? Som jobbar som mentor? Ja, alltså det är ju fantastiska personer som utan någon form av ersättning ställer upp och delar med sig av sin kunskap, sin entusiasm och sina nätverk och sina kontakter. Det är en mentor. Ja. En mentor som vill någon annan väl. Mm. Kul. Tack Marianne. Det var mycket bra information. Tack.